Hej, Evelina heter jag och jag jobbar på Försäkrat. Idag ska vi ta en titt på Redgo. Redgo är tidigare känd som Falk Assistans, men de bytte juridiskt namn tidigare i år. De är specialiserade på en separat assistansförsäkring och denna kan du teckna för personbil, lastbil, husbil och husvagn. Och det är då en, som jag sa, separat assistansförsäkring och inte en sådan som ingår i vissa bilförsäkringar. Vill man kontakta dem kan man göra det här. Man väljer vilken kategori man vill ha hjälp med och sen så kommer man till kontaktformulär. Och här kan man även ringa kundservice och om det är akut och du har deras försäkring, även bärgning. Och vill man läsa mer om vilka de är så finns det en sida för det också.